En SIP, vad innebär det? Attention förklarar. Samira är 19 år och har autism. Hon är arbetslös och har hamnat i en depression på grund av sin svåra situation. Hon har regelbunden kontakt med psykiatrin, primärvården, arbetsförmedlingen, försäkringskassan och boendestödjaren via socialtjänsten. Alfred är 45 år och har ADHD och svårt att klara av sin privata ekonomi. Han har 2 tonårsbarn och har nyligen skilt sig. Han har regelbunden kontakt med primärvården angående sin medicinering, sin psykolog, familjerätten via socialtjänsten och kronofogden. Anna är 35 år och har en son som är 11 år och heter Elias. Han behöver mycket stöd och hjälp. Han har en Asperger-diagnos och vantrivs så mycket i skolan att han inte längre går dit. Han och hans mamma har kontakt med skolkuratorn, rektorn, socialtjänsten, BUP, logopeden och habiliteringen. Samira, Alfred och Anna och Elias har olika behov. Vad de har gemensamt är just nu att de behöver hjälp från både socialtjänsten och hälso- och sjukvård. För att alla tre ska få ett så bra liv som möjligt är det viktigt att hjälpen fungerar på riktigt. Om personalen i de olika verksamheterna inte pratar med varandra fungerar hjälpen ofta dåligt. Insatser kanske ges i fel ordning och det finns risk för att rätt kompetenser och insatser inte sätts in. Dessutom är det slitsamt för personen att bollas runt och hela tiden få återberätta sin situation. För att hjälpen verkligen ska fungera så behöver de olika verksamheterna samordna sitt arbete. De behöver prata om vem som ska göra vad och när. Och sen skriva ner det i en plan. Sedan 2010 står det i socialtjänstlagen och i hälso- och sjukvårdslagen att alla som arbetar inom socialtjänst och hälso- och sjukvård ska ta sig tid till en SIP när samordning behövs. SIP betyder samordnad individuell plan. Det är viktigt att andra verksamheter såsom skola, Arbetsförmedlingen och Försäkringskassan också är med i SIPen. Personen kan själv fråga om SIP och har också rätt att säga nej till SIP. I allt arbete med SIP ska personen själv vara delaktig i arbetet, då hen är expert på sig själv och sitt liv. Attentions undersökningar visar att det här med SIP är en vattendelare. I en undersökning vi gjorde bland föräldrar visar att ungefär hälften tycker SIP fungerade väldigt bra, medan den andra hälften tyckte precis tvärt emot. Vi på Attention tycker SIP är en väldigt bra åtgärd, som vi hoppas att långt fler än hälften ska få att fungera. När det fungerar på riktigt och de olika verksamheterna pratar med varandra så betyder det att Samira får stöd i rätt ordning, att Alfred inte längre upplever att han bollas runt, att Anna blir avlastad i den tungrodda samordningen runt omkring sin son. Läs mer om Attentions arbete och bli medlem du också via www.attention.se.